Hallå Umeå och hjärtligt välkomna till detta sista samtal för dagen på Litfest. Första dag ska jag säga. Det här har varit en fantastisk dag när vi har tagit oss genom ämnen som klimat. Vi har besökt Ukraina. Vi har gottat ner oss i yttrandefrihetsfrågor. Graphic novelists i världsklass. Men ett samtal återstår och det är att titta på de hemskheter som sker i Iran just nu. Där unga flickor och kvinnor slänger sina slöjor och riskerar livet för detta. Som har skapat ett engagemang runt om i världen och förhoppningsvis kan leda till en förändring. Men det är inte jag som ska prata om detta. Utan jag välkomnar dagens panel upp på scenen för samtalet Den feministiska revolutionen i Iran med Margot Wallström, Balsam Karam, Helin Sahin och som samtalsledare Björn Lind. Välkomna! Tack Patrik! Alltså så mycket folk! Va? Det är liksom en vanlig kväll så här och jättemassa människor från Västerbotten kommer för att lära sig någonting om världen och engagera sig. Ger inte det lite hopp ändå om hela mänskligheten när man ser så här framför sig tycker jag. Va? Som sagt, Iran. Jag tror vi alla både har chockats över repressionen och samtidigt känt beundran för de kvinnor som vågar, och det har vi folk som kan berätta mycket mer om här. Men vi ska sen försöka vidga lite grann och inte bara liksom, vad är det här egentligen? Hur kan liksom kvinnor i Iran och i världen bli behandlade på det här viset? Och panelen, de får gärna prata mycket mer om sig själva sen, men jag tycker man ska börja, vi är på Litfest, man börjar med författaren. Det är liksom den första Balsam Karam som faktiskt har gett ut böcker. Och det står Helin där som regionchef på Olof Palmes internationella center, där för övrigt jag också jobbar. Men du är också författare. Fast du är lite blyg och inte ens tagit med din bok här. Minnesstädningen heter den. Jag har läst den. Den är väldigt bra och lärorik, handlar om din bakgrund. Och Margot Wallström. Och jag tycker, titta vad det står nu. Margot har fått slita i så många år och vara minister och EU-kommissionär och så vidare för att nu äntligen nå fram till den verkliga topppositionen. Ordförande i Olof Palmes internationella center. Yes. Va? Det är ju värt en applåd tycker jag. Men också, jag menar, du har ju också fått såna här FN-uppdrag att titta på hur kvinnor sexuellt placeras sexuellt i konflikter. Och du är väl mamma får man väl säga till den feministiska utrikespolitiken. Så du om någon kan hjälpa oss sen att vidga perspektiven. Men jag tänker lite grann, låt oss ändå börja det ska handla om, Iran. Vad är det som har hänt egentligen, Helin? Jag tror att du får börja och ge oss lite bakgrund och var vi står just nu där. Ja, tack så mycket Björn för ordet. Jag tänkte ge en kort tillbakablick, en historisk tillbakablick till för att också kunna förstå vad som händer idag som vi också kommer in i under diskussionen idag. Men det som är väldigt tydligt är att det koloniala intresset var väldigt stort för Iran i början av 1900-talet. Och då menar jag framförallt då från Storbritannien och Sovjets koloniala intresse. Som också påverkade hela den politiska utvecklingen i Iran under hela 1900-talet. För Iran, man ska också komma ihåg att hade Mellanösterns första demokratiska konstitution redan i början av 1900-talet. Men sen med stöd av ryska trupper så gjorde Shahen Mohammed Ali statskupp och upplöste det iranska parlamentet. Sen efter det så har olika statskupp upplöst varandra och den så kallade Pahlavi-dynastin började redan under 1920-talet. Och det är också den regimen som vi har liksom följt fram till revolutionen då, 1979.
Samtidigt så fortsätter både Sovjet, Storbritannien men också USA intressera sig väldigt mycket för Iran, och man vill framförallt få kontroll över oljetillgångarna. Och Iran själv, framförallt då dess parlament, kämpar för att nationalisera de här oljetillgångarna framförallt då. Så det är liksom en så här dragkamp mellan Irans parlament men också då Shahen, som då till slut återinsätts 1950, denna gång med stöd av USA och Storbritannien. Sen när vi kommer fram till 1960, lite snabbt, så intar då Ayatollah Khomeini scenen som en av de största regimkritikerna. Han protesterar framförallt mot misskötseln av ekonomin, korruptionen och en utbredd fattigdom som finns i landet då. Han tvingas i exil, först i Irak och sen då i Frankrike i totalt ungefär 15 år, där han får verka som en väldigt aktiv oppositionsledare fram till själva revolutionen, då han också då kommer tillbaka till landet och övertar styret. Så den revolution då som genomfördes i ungefär mer av 40 år sedan då Shahen störtades, och med den också den över 2000-åriga monarkin i Iran, föregicks av en väldigt bred opposition som bestod av religiösa grupper, kvinnor, fackföreningsrörelsen, arbetare särskilt inom industribranschen så att säga. Och Shahen har då fått kritiken att han är alldeles för västvänlig, framförallt USA-vänlig, men också får sin legitimitet av liksom, USAs stöd. Han har styrt landet som en väldigt auktoritär ledare, och tidigare löften om demokratisering har uteblivit. Och man har menat att han har framförallt favoriserat militären, som var en av de starkaste och största i regionen, överklassen och näringslivet. Medan nationalisterna och religiösa befarade också att landets traditioner och kultur skulle gå förlorade om det fortsatte på detta vis. Och samtidigt så utvecklades då Irans säkerhetspolis, Savak, som också slog hårt mot oppositionen då, i stöd för Shah-regimen. Det som är väldigt intressant att titta närmare på, som jag tänkte djupdyka lite mer in i de icke-våldsmetoder som har använts under den process då som ledde fram till 1979 års revolution. Traditionellt så ser man att icke-våldsmetoder är mer gynnsamma, så de är mer effektfulla än militära medel så att säga, och få till en förändring. Och det blev också fallet i Iran. För att det hade också funnits väpnat motstånd innan de här stora massorna gav sig ut på gatorna, vilket då inte hade varit så lyckosamt. Men då är frågan då som många har ställt sig: hur kunde en stabil diktatur med en väldigt stark militärkraft störtas utan någon som helst egentligen militärt motstånd? Svaret är då helt enkelt väldigt strategiska icke-våldsmetoder som användes och som Khomeini själv ledde och uppmanade till från exilen i Paris. Jag läste att han bland annat spelade in sin röst på kassettband som lyssnades över hela Iran under den tiden. Och det som det gick ut på var civil olydnad på olika sätt, såsom strejker, skattevägran och icke-samarbeten med regeringen. Till exempel oljearbetares protester ledde till att oljeindustrin påverkades ganska mycket. Universitet ordnade poesikvällar där missnöjesuttryck mot Shahen fick plats så att säga. Och successivt så omvandlades det här missnöjet till mycket, mycket bredare grupper och spred sig då till slut. Stora massor demonstrationer som kunde samla uppemot 2 miljoner demonstranter.
Det började också innefatta flera samhällsklasser, även intellektuella tillsammans med liberaler gick ut öppet och kritiserade shahen. Samtidigt så organiserade också Khomeinis anhängare grannkommittéer. När en demonstrant hade dödats under en demonstration så utnyttjades det tillfället till att liksom verkligen få igång stora demonstrationer. Religiösa högtider utnyttjades väldigt effektivt för att upprepa sina krav på förändring. Och också framförallt uttrycka missnöje mot shahens regim. Så det byggdes upp en struktur bland den här breda demonstration eller oppositionsgruppen då. Plattformar där de kunde samlas och utbyta idéer och särskilt moskénätverken fungerade som en plattform och kontaktnät för de här personerna att träffas och diskutera olika strategier. Och samtidigt så var Khomeini också väldigt så här, ja, uppmanade till lugn och avvärjde eventuella våldsamma demonstrationer från demonstranternas sida då. Och det här icke-våldsstrategier gav också ett moraliskt övertag samtidigt som regimen slog ner demonstrationer och med uppemot 3-4 tusen tals döda totalt. Det där kan du också lite mer och du får jättegärna hoppa in och rätta om det är något som inte stämmer. Men Khomeini får då en ganska stor auktoritet bland den här diversifierade gruppen och enar dem tack vare att han inte heller tydligt uttrycker sin vision om den här islamiska republiken, vilket då kommer fram efter maktskiftet. Så. Och samtidigt som då, ju mer våldsam shahens regim är, ju fler människor dör, desto mer också växer klyftan mellan shahen och befolkningen. Så den civila olydnaden blev helt enkelt för stor för att också militären skulle kunna upprätthålla ordningen när det blev utegångsförbud. Och det gjordes en stor ansats också att bland oppositionen att övertala shahens säkerhetsapparat. Oppositionsledare hade samtal och möten med säkerhetsofficerare där syftet var att få dem att byta sida. Myndighetsarbetare uppmanades att antingen byta sida eller jobba för oppositionen. Samtidigt, de som avvek från då regimen assisterades så småningom och togs in i den här oppositionen. Så ett parallellt institutionsbygge höll på att ta form. Låt oss spola fram lite till, inte precis idag, men de händelserna efter revolutionen. Ja, precis. Det jag vill komma fram till är att det här också, de här massdemonstrationerna och kraven är också väldigt liknande det vi ser idag. Och att vad vi ser idag då, efter den här mordet på den här kurdiska kvinnan Mahsa Amini som mördades för att hon hade burit en sjal fel av den ökända moralpolisen, var att det blev breda protester helt enkelt bland en väldigt stor grupp. Kvinnor, ungdomar, studenter, arbetare och unga. Protesterna fortsätter fortfarande och vissa bedömare säger att de här reformerna, att de eventuella reformer inte kommer att räcka, men att demonstranterna kräver maktskifte. Och frågan är då hur den här oppositionen kommer att fortsätta att kanaliseras i hur regimen kommer att svara på det här. Har man kunnat se spår av liknande metoder som har varit icke-våldsmetoder? Jag tänker på när man började märka hus där man visste att det fanns oppositionella. Så plötsligt så gick folk ut och så målade de samma tecken på varje hus. Så att det inte skulle gå att spåra eller finna de här. Eller att man gick ut på balkongerna
och ropade på nätterna när det inte gick att spåra dem. Ja, så mycket sådana solidaritetshandlingar ser man också. Alltså kvinnor som tar bort sjalarna i solidaritetshandling. Det var någon dansvideo som publicerades med unga tjejer. Och så är det andra kvinnor som också börjar publicera. Så det här liksom breder ut sig, så att säga, oppositionen. Vilket blir då till slut omöjligt för regimen att hantera och handskas med. Så det är ju... Margot, du har ju också haft det med den iranska regimen att göra som utrikesminister. Vad är det för, liksom, vad är det för människor? Ja. Alltså, vad, ja, men, ja. Vi är ju chockade när vi ser på tv, men du har ju mött dem eller fått... Ja, framförallt så mötte jag ju utrikesministern som ju alla tyckte om att möta. Därför att han var skolad i USA, han pratade utmärkt engelska, han var en social person som var lätt tillgänglig och som alla förstod att det var bra att kunna ha en kontakt med och ha en dialog med. Och det gick att liksom resonera med honom. Men man får ju aldrig glömma att de är sin herres röst. Och man ska inte tro att den här, precis som med Lavrov, den ryska utrikesministern, så får man inte låta sig luras av detta. Men det är ju därför de här bilderna går runt på nätet också, när då en svensk delegation åkte till Iran och för att överhuvudtaget få till möten så var man tvungen att vara beslöjad. Och det är ju lätt efteråt att säga att det skulle man inte ha gjort, men just då om man har till exempel politiska fångar, som var fallet också, som man behöver diskutera, så är det viktigt att ha en diplomatisk kontakt. Och det är ju fallet fortfarande att vi har politiska fångar som med risk för deras liv. Och då behöver man ibland faktiskt resonera om det. Så att det behövs diplomatiska kontakter. Men sen kommer det ju till ett läge när man också måste bestämma sig för att nu fungerar inte det här längre. Nu är det en ny tid. Nu är det ett helt annat läge. Och då måste vi vara redo att också ändra vår politiska hållning och vårt förhållningssätt till regimen. Och där är vi ju nu. Där är vi nu. Det går inte längre att resonera. Precis som det inte längre går att resonera med Ryssland. Och Balsam, Helin bjöd ju in om du ville komplettera bilden. Helin gjorde en snabbspolning av hela historien. Du kanske har några synpunkter på det, men annars liksom det nuläget i dina ögon, vad är det som sker, vad är det som händer? Helin börjar ju ställa frågan där, för det är ju faktiskt mycket tystare i medierna just nu. Så för den som inte riktigt vet vad som sker kan ju tro att det har tagit slut på protesterna. Ja, men det kan jag förstå att man kan tro. Nej, men jag har inte så jättemycket att tillägga till det Helin sa förutom. Alltså jag kommer ju tala framförallt utifrån ett minoritetsperspektiv då, eller, och framförallt utifrån den kurdiska minoriteten. Iran har ju flera minoriteter som på olika sätt verkligen har fått, ja, men fått lida och har olika kamper. Och som under den här revolutionen på olika sätt också har kommit liksom ihop sig, vilket har varit fantastiskt. Men apropå vad som håller på att hända, så är det så här att det du beskriver på något sätt, Hedin, är ju en slags kidnappning av en revolution. Det var också det som hände. Alltså civil olydnad, alla den här typen av gräsrotsrörelser, även om den såklart var liksom på olika sätt påhejad av Khomeini, så var det ju väldigt många, precis som du sa, väldigt många aktörer, väldigt många olika organisationer och från olika liksom håll i det politiska, i den politiska sfären som deltog. Och som sen blev till den här islamiska regimen. Och som väldigt snabbt blev till detta. Det blev ju en enorm utrensning av oliktänkande så fort Khomeini kom till makten. Och så vidare, hans anhängare. Det säger till mig är ju någonting kring att hur kan man vårda och förankra revolutionens på något sätt krav och budskap utan att i samma liksom, vad ska man säga, i samma vända på något sätt
kräva att det kommer en ny ledare? Eller, och då menar jag inte, för ingen vill ju, jag vill ju verkligen bli av med regimen, det är inte det jag menar, men just den här strukturen, att strukturen ska på något sätt tas över av en annan och så ska den fortsätta i ungefär samma struktur. Och det är väl det som på ett sätt håller på att hända och som kanske medieskuggan tyvärr har gjort en oförtjänst av. Och det är ju liksom att det har, det här fick jag bland annat information av min goda vän Bahman om väldigt mycket. Men det har ju bland annat bildats en allians av olika oppositionella. Däribland där Shahens son då är en frontfigur verkligen. Men också olika oppositionella figurer som har funnits, varit väldigt mycket i bland annat sociala medier, en som jag tror många känner till som exempelvis heter Masih Alinejad, men också olika kurdiska partier, inte alla, men olika, i alla fall kanske en eller två, som har gått ihop sig och på något sätt ställt sig bakom ett manifest. Och det här manifestet är ju en enorm besvikelse för revolutionens ledord och slogans. Den vill ju på något sätt ha en annan typ av styre, fast ja, det ska inte vara en islamisk regim, men det ska vara shahen och basijen, som är då den här frivilliga, kan man säga, armén eller så, ska ju vara kvar, men den ska istället skydda Irans territoriella liksom, gränser. Och det finns ju någonting här, tror jag, liksom, det finns en kärna kring just det här, hur, också med en fråga som jag tror man i alla tider egentligen har pratat kring, hur vårdar man de här gräsrotens krav på frihet, på liksom just den, och som kommer från den kurdiska liksom frihetsrörelsen Jinjian Azadi då, hur vårdar man detta så att det inte bara blir en liksom, du vet, nu är det liksom Masih Alinejad som åker runt i Frankrike och försöker föra den här manifestet, att ge det legitimitet. Det är liksom en sorts upprepning av historien. Och såklart ska jag absolut inte jämföra dem med ayatollan eller den islamiska regimen. Men det är någonting i den här upprepningen som känns väldigt, för mig känns extremt problematisk. För i den finns det ju återigen ett osynliggörande av minoriteter, av deras exempelvis då. Och det är ju det. Det är ju inte, när folk säger att det inte är en slump att Jina Amini var kurd, så menar de inte nödvändigtvis att det inte kunde hända vem som helst, utan att det verkligen var en droppe som fick den här bägaren att rinna över. För det är ju, sanningen är ju att uppemot 80% av alla som avrättas i Iran, såväl innan som efter årsskiftet exempelvis, såväl innan som efter revolutionen, är ju antingen kurder eller balucher. Och så här har det varit i så otroligt många år. Man har inte rätt till ett språk, man har inte rätt till en ordentlig skolgång, man har ju inte, man får ju inte ordentligt arbete, så då är det väldigt många som jobbar med olika arbeten, bland annat som att vara kolbar då, som innebär att man helt enkelt fraktar väldigt, väldigt tunga varor över gränsen, över bergen, och blir beskjuten på kuppen helt enkelt av sin egen armé. Det här är ju saker som liksom kurder och andra minoriteter har levt med. Alltså ett ekonomiskt förtryck, ett språkligt förtryck, såklart vad gäller det andra förtrycket som övriga majoritets Iran också lever under, som har att göra med slöjan. Men just de där sakerna blir återigen förbisedda i det här nya liksom, enandet av oppositionen som håller på att hända. Margot. Vad är det för land idag, Iran? Därför att det här är ju inte första gången som det är uppror, utan det har skett faktiskt många gånger under årtiondena. Och det är ju några saker också som du helt riktigt nämnde som är element som återkommer. För det är ett fattigt land. Det är korruption, utbredd korruption, precis som i Afghanistan. Det är stora skillnader, och inte minst så är det ett förtryck av både oliktänkande, därför det här är ju en teokrati. Det är ju, handlar ju om att man också ska följa så att säga Guds lagar eller en religiös övertygelse. Och det är också ett kvinnoförtryck som är systematiskt, och det är ingen tillfällighet att det är
en feministisk revolution, men det är ovanligt. Och man brukar säga att det är första gången i Mellanöstern. Det kan diskuteras, men det är i alla fall mycket ovanligt att en revolution leds av kvinnor. Och heller ingen tillfällighet att det är en kurdisk kvinna vars ansikte lyser över den här revolutionen och över det som hon har satt igång. Och att det nu då breder ut sig på det här sättet så att det sprids till grupper som man inte trodde. Återigen så är det liksom industriarbetare, oljearbetare och andra som tar del av detta. Men det är också saker som vi känner igen i övriga delar av världen där när skillnaderna blir för stora mellan grupper av människor och där det finns det här inbyggda förtrycket av minoriteter. Där kvinnor, där man har en autokratier som ju blir fler och fler, alltså man har envåldshärskare runt om i världen, så börjar de ofta med att införa lagar som begränsar kvinnors rörlighet och frihet. Det är överallt där vi har autokratier så är det ett återkommande element. Och nu kommer jag inte ihåg om det är faktiskt så att kvinnorna är i majoritet, som precis som de är i Afghanistan, så är ju en majoritet av befolkningen är kvinnor. Men de görs osynliga. Eller som nu när man svarar på det här upproret som man har sett i Iran, så svarar man genom att förgifta. Det är i alla fall i 100 skolor runt om i Iran så har man gjort någon form av kemiska utsläpp av substanser som gör flickorna yra eller sjuka på olika sätt. Och det här är ju för att sprida rädsla. Och det är ju för att tala om att vi kommer att hitta er var ni än är. Och man har riktat sig till ungdomar dessutom. Och man ger dem straff som är motsvarar vad man gör mot vuxna människor. En oerhörd repression. Och då, så att det är också en ekonomi i fritt fall. Och det här har iranierna tröttnat på. Det här har man fått nog av. Och det är framförallt kvinnor som faktiskt har lett den här revolutionen i hög grad. Och sagt att vi vill inte längre behöva ha en manlig person som ackompanjerar oss om vi ska gå ut. Vi vill inte finna oss i regler om hur vi ska klä oss och så vidare. Vi är trötta på det och det får vara nog. Vi ska gå vidare sen och bara för du tar ju upp det här lite större spår. Men jag skulle ändå vilja säga, säg att vi samlas här om ett år igen. Samma panel, Litfest nästa år. Vad tror ni realistiskt? Hur ser det ut i Iran om ett år? Vad vågar ni tro? Eller är kvinnorna liksom där slagna till underkastelse eller kan man tro på att det är en förändring? Vad är er syn på det? Ni får svara alla tre tycker jag, för att ingen kan ju veta. Det är bara er maggropskänsla och kunskap liksom som... Men, alltså jag vill nog bara börja med att säga att vår syn på vad underkastelse här och nu är också orättvis att på något sätt jämföra med iranska kvinnor eller ens egentligen med vad som helst. Alltså, det finns ett mod och en kraft där som inte går att liksom mäta huruvida sjalen är av eller på, huruvida man exempelvis får ackompanjeras eller någon, utan det är någonting mer som har att göra just med viljan att kunna få leva värdigt. Alltså egentligen punkt. För det är ju också det som har fråntagits sen. Alltså, det handlar ju inte bara om, jag menar, slöjan är ju det yttersta, det är liksom verkligen toppen på det där isberget. Det är ju det är. Det är väldigt synligt, det är liksom toppen på isberget. Men hela isberget är ju just exempelvis, om man nu lyckas få ihop pengar till en universitetsutbildning, lyckas gå universitetsutbildning, vad väntar den? Och det här menar jag både män och kvinnor eller vem som helst, också icke-binära, vem som helst. Alltså, det är ju det här som har blivit problemet, att 40 år, över 40 år, en hel generation som aldrig har fått uppleva fria val exempelvis, det är någonting som man vill bryta. Men med det sagt så tänker jag också att det finns redan väldigt bra organisering i Iran. Alltså, trots det här förtrycket så har ju partier organiserat sig och lyckats ha väldigt stark organisering. Som är stark, som är uthållig, liksom väldigt ideologisk stark organisering. Och det är väldigt mycket bland minoriteterna som det har hänt.
Alltså kurdiska partier som jag känner till bäst, det finns säkert i andra minoriteter också, men de kurdiska partier som jag känner till bland annat har ju haft en väldigt stark organisering väldigt många år. Det här skulle ju majoritetsbefolkningen i Iran, även oppositionen i exil, kunna lära sig någonting av eller kunna ta till sig. Vill man inte, alltså håller man fast vid en sorts majoritetspersist perspektiv där liksom den som har persist bakgrund istället för kurdisk eller baluchisk så, ska vara ledare, då tror jag inte att Iran kommer att komma någon vart om ett år. Och vad tror du då? Blir det, ja, så men det är ju det som händer tycker jag med den här manifestationen. Men det är ju inte, och det här pratade påminner bara man om mig idag, det är ju inte det som var revolutionens slagord. Han sa faktiskt två slagord som jag hade lyckats glömma i min dumhet. Men att väldigt tidigt i revolutionen så fanns en väldigt stark solidaritet mellan majoritetspersiska iranska personer då. Ni måste ursäkta mina begrepp här, för det är liksom väldigt svårt att göra sig förstådd. Men helt enkelt som inte tillhör minoriteter och minoriteterna. Så att man verkligen gjorde de här solidariteterna väldigt spontant i demonstrationerna, slagorden och så vidare. Efteråt så har det här verkligen blivit till en annan typ av maktkamp och dragkamp. Där det ju också återigen finns då Shahens son som en frontfigur. Shahens son representerar väldigt mycket den persiska liksom, majoritetsbefolkningens överhöghet helt enkelt. Och om det får fortsätta så tror jag verkligen inte att det är en bra grund att jobba på. Margot, vad tror ni? Hur ser det ut ett år framåt ungefär? Vad kan hända? Ja, ett år kan vara för kort tid, men jag tror att det har satts igång någonting som inte går att hejda. Och jag tror att allt beror på hur omvärlden reagerar. Om vi orkar hålla intresset uppe, om vi orkar genomföra dem, allt ifrån sanktioner till, precis som vi håller på med nu, att trycka på för att man ska terrorlista revolutionsgarden, så vidta den typen av åtgärder i omvärlden och inte ger upp så att säga, intresset och engagemanget för det som sker i Iran, då tror jag att stora saker kan ha hänt. Men vi vet ju att sånt här kan ta lång, lång tid. Och jag tror just att det är det här som också räddar. Det säger ju de som nu har frigetts, de kvinnor som har frigetts ur fängelse, säger ju att det var tack vare att omvärlden skrev om oss och faktiskt skickade brev till Iran och till fängelseledning och till politiker och ledare, att man uppmärksammade oss och inte gav upp, som gjorde att vi blev fria. Och det är därför det här är så viktigt, att det inte försvinner i skuggan av Ukraina. Och Ukraina måste vi ju också engagera oss i, men vi måste faktiskt hålla engagemanget ännu bredare. Så att fortsätta att ge stöd till dem och vidta politiska åtgärder. Helinda, vad tror du? Ja, alltså jag tycker att ni har svarat väldigt bra kring liksom var vi kan tänkas befinna oss. Men jag skulle vilja göra en kort jämförelse med Turkiet bara. Mm. Det är inte samma typ av kontext, men det är ändå så här en kurdisk minoritet som också, eller ja, det är ingen minoritet, det är liksom över 20 miljoner människor och även andra grupper som inte tillhör den här islamkonservativa gruppen, till exempel aleviter och kvinnor framför allt, genom gräsrotsorganisering driver alltså demokratifrågan vidare, och de är ju någon sorts garant för att Turkiet ska fortsätta vara ett demokratiskt land. Och framförallt att de också på senare tid har lyckats enas bredare i oppositionen. Och framförallt tack vare en kurdisk organisering som också har... Där har ju liksom först... Eller traditionellt så har ju den kurdiska organiseringen varit väldigt isolerad. Liksom. Men nu har de ju sedan ett tag tillbaka öppnat sig för hela liksom, vänsterprogressiva rörelsen, lyckats med den strategin, och det arbetet fortsätter nu. Så gräsrotsorganisering är ju otroligt viktigt, att folket själva tillsammans med liksom, stödet internationellt äger liksom, förändringen är jätteviktigt. Så det beror helt på hur det kommer att gå liksom, i Iran kring det. Det finns ju en större så att säga, storpolitisk och geopolitisk situation som också kommer att avgöra det här. Och det är ju att nu samarbetar då plötsligt Saudi och Iran. Och
inte minst den största mediekanalen i Iran är ju faktiskt Saudi-ägd. Och kan det innebära att man faktiskt också börjar att skruva åt möjligheten att yttra sig fritt eller rapportera, då är det ju illa. Hoppas att de inte tar sig för att göra någonting sånt. Men det här påverkar ju maktbalansen i världen när Saudi och Iran plötsligt börjar samarbeta. Det kan finnas både uppsidor, men det kan också vara farligt. Mm. Men låt oss gå tillbaka lite. Du börjar. Alltså jag sitter och tittar på den här vatten. Alltså, ibland är det så svårt för oss svenskar att förstå. Jag bodde i Afghanistan ett par år, 2015-2017. Och hela den här besattheten av att kontrollera kvinnor, alltså ja. Det går inte att förstå om man inte är där. Alltså jag och min unga kvinnliga kollega på kommunikationsavdelningen där på Svenska Afghanistankommittén i Kabul, alltså vi jobbar ju ihop, vi satt ju så här, men sen var det 200 meter man skulle gå till personalmatsalen och då kunde vi ju inte gå tillsammans. Så att då kom jag på att jag är lite törstig, du, jag stannar här vid vatten. Gå du, sa jag. Och det där kan man ju skratta åt. Men just alltså när det är som det är i Saudiarabien, man fängslar, torterar kvinnliga bloggare, Afghanistan. Nu står det väpnade talibaner utanför universiteten och kör bort kvinnorna. Och så Iran där man liksom dödar någon som har slöjan fel. Alltså, vad fan är det här egentligen? Och dessutom, du kommer precis från USA, Margot, och vi har pratat lite här på eftermiddagen. Det är ju också liksom aborter och bakslag. Vad är det vi ser egentligen? Ja, det är ju inte nytt dessvärre. Och aldrig har väl en feministisk utrikespolitik behövt så mycket som just nu, skulle jag säga. Därför att, vad gör den? Jo, den tittar ju på kvinnors rättigheter, representation och resurser. Och överallt, därför att demokratin går tillbaka. Det bor nu fler människor i länder som inte är fullvärdiga demokratier än i länder som blomstrar ur demokratisk synvinkel. Så det här är jättefarligt. Och det som sker då när vi får fler och fler av de här envåldshärskarna, det är att de alltid börjar med att kontrollera kvinnor och deras reproduktion, och man gör inskränkningar i aborträtt och sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Och det är ju för att det här kostar inte så mycket, tycker de, och det här används ibland religiösa skäl. Vilket ju till exempel afghanska kvinnor tillbakavisar omedelbart och säger att det finns ingenting i islam som säger att inte vi ska få gå i skolan eller gå till arbetet eller fylla en roll i samhället. Men det här måste vi se upp med, och det här måste vi sätta stopp för. Och det är ju också kommersialiseringen av kvinnokroppen överallt. Nu ska kvinnor vara så att säga surrogatmödrar och betalas för det. Alltså, se upp, därför att alltihop det här är ju ett sätt att försöka kontrollera kvinnor och så att säga hindra kvinnor från att fullt ut utnyttja sina mänskliga rättigheter. Och jag känner mig mer och mer förtvivlad, därför att i Afghanistan har ju det här liksom tagits till dess yttersta extrem. Där är det ännu värre än Iran, utan att egentligen behöva ranka hur hemskt det är. Men i Afghanistan nu så har man ju också sagt att skilsmässor, till exempel på grund av att en kvinna har misshandlats av sin man, är inte längre giltiga. Så man har upplöst skilsmässor, så man måste gå tillbaka till sin man som kanske nästan har slagit ihjäl en. Och man får helt enkelt inte lämna. Man görs osynlig. De ska inte finnas. Och ofta så när man har träffat personer från de här länderna så tittar de inte på en. Och förstås inte skakar hand. Det tycker jag kanske är ett mindre problem. Det gör man inte i andra kulturer heller. Men man ser ju tydligt att kvinnor har ett lägre värde. Så att det är frågan om människovärdet. Och därför är det så viktigt att slåss för det här nu. Och framför allt så har det här varit så hoppingivande i Iran. Att iranska kvinnor, titta bara på de här filmerna som läggs ut. Så sprid de filmerna där de här kvinnorna visar hur de kämpar. Och inte minst kurdiska kvinnor som verkligen har gått i spetsen för det här.
så otroligt balsam och helin. Ser ni också, liksom, om man tittar på det som sker i Iran ur en större globalt perspektiv, vad ser ni då? Liksom? Ja, så återigen, om jag ska jämföra med grannlandet Turkiet, så är det exakt samma strukturer där. Att det första som sker är ju mot kvinnoorganisationer, kvinnor och hbtq-personer också. Att man, till exempel Istanbulkonventionen som Turkiet skrev under och var liksom det första landet, det kallas för Istanbulkonventionen för att det ratificerades där, drog sig ur det för att man tyckte att den liksom öppnade upp för att den här traditionella familjestrukturen tar skada. Så det, och det skedde ju ganska nyligen, 2019 tror jag, innan covid. Så att de tände, och det är också där som repressionen först syns, som du säger. Hos kvinnor, hbtq-personer och i områden där minoriteter finns. Det är där som man ser de här samhällsförändringarna komma till stånd. Liksom. Jag tror att det är fanatismen också. Jag tror att religiös fanatism är otroligt farlig. Därför då slutar man ju att lyssna på någon annan. Behöver man inte göra det, för då har man redan alla svar. Man behöver aldrig ta intryck av någon annan. Så att när det blir fanatiskt, då är vi illa ute. Och då är ett land illa ute när det styrs av en religiös fanatism. Du vill ju säga något? Nej, men alltså, det är väl precis det som... Jag tänker att det mest intressanta att titta på här är väl kanske inte exempelvis att... Alltså, nu låter jag lite kanske cynisk, men det är kanske inte egentligen Iran eller Saudiarabien som är två länder som verkligen inte har haft liksom fria val eller någon sorts... Utan det är ju liksom USA. Jag tror att där finns ju verkligen svaret på exempelvis hur kommer det sig att ett land där ju ändå, om man låter säga, inte har den typen av kontroll över kvinnor, även om kontrollen är på ett helt annat vis. För kontroll av kvinnor finns ju liksom precis överallt, och hbtq-personer och alla som inte passar in i normen egentligen. Men just, alltså, det är någonting som har att göra med makt. Alltså, hur kommer det sig att man vill klänka ner på rättigheter? Ja, men det är klart att då vill man ju ha mer makt, helt enkelt. Som vara den som har mer makt. Och i det här fallet så kanske den makten tillfaller, så att säga, män, om vi ska prata så. Men jag tänker att det är någonting väldigt intressant med de länderna där man liksom verkligen börjar klanka ner på rättigheter som ändå har funnits och som många har tagit för givna. Mm. Att se vad är det som händer där. Där finns nog ett svar som också kan appliceras på väldigt många andra länder som har varit mycket mer auktoritära och diktatoriska. En sak, och nu riktar jag mig till dig igen bara för det, men alltså, vi är på litfest, det är ju kultur. Vad har i det som har skett i Iran, och det vet ni kanske något om alla tre, alltså, om vi tänker på kulturarbetarna, författarna, hur har de drabbats, hur har de reagerat, vad har de... Ja, alltså jag har ju, det finns säkert många både här och som på andra håll som har mycket mer kunskap än jag. Det vill jag bara säga redan nu. Men för det första så har ju kulturen haft en väldigt betydande roll i den här revolutionen, liksom i andra, men också i den här revolutionen, kanske just för att det också var en av dem som väldigt tydligt också nådde ut på liksom i andra kanaler än de, ja men, än vad tidigare exempel den 2013, om man ska jämföra med den. Så har ju någonting skett med vår teknologi och vårt sätt att förhålla oss till teknologin som har gjort jättestor skillnad. Där man ju verkligen på olika sätt har försökt ta den här, liksom, såklart, de här frihetsorden vidare, vare sig det är i sin egen konstform och liksom bara hela tiden. Det är som en otrolig deg eller en växt som liksom växer och får nya grenar, och det har varit otroligt fint att titta på. Sen så var jag på ett samtal häromdagen med den fantastiska skådespelerskan Maral Nasiri. Hon sa någonting som jag tänkte på. Hon sa att men tidigare så har känts som att Iran har varit liksom stängt, att det har varit någonting som hörde till hennes mammas generation. Men att i och med den här revolutionen så var det, och de kulturuttryck som nådde henne då som kulturarbetare, så var det som att det öppnades en dörr mot en plats där man faktiskt som hon liksom har längtat efter att förhålla sig till, men inte vetat hur. Så jag tror verkligen att det har skapat olika broar. Men såklart så har ju
många författare, många säkert också, vi vet också många liksom musiker blev väldigt hårt drabbade, och vissa av dem har ju fått komma, har ju liksom uppmärksammats av exempelvis amerikanska PEN och andra typer av PEN-organisationer eller andra länders PEN-organisationer, och många har ju åkt under radarn. Och när det gäller Kurdistan så är det ju så att där är det ju precis på samma sätt, men något hårdare såklart. Och där är det ju många som på, av olika anledningar helt enkelt har hamnat. Lärare, väldigt många lärare. Alltså folk som egentligen har ett yrke som framförallt är att vara lågstadielärare, låt oss säga. Men som kanske skriver poesi på sidan av och som liksom helt plötsligt blir tagna. Alltså där man inte ens har sitt yrke som första, vad ska man säga, anledning till att man blir fängslad. Så det har varit väldigt svårt. Jag tänker att det är väl det korta svaret faktiskt. Är det något ni vill tillägga? Jag tror att journalister, att skydda journalister, ja. Att länder erbjuder möjligheter att hjälpa och skydda de som behöver lämna landet därför att de har kritiserat. Så att det borde vi hjälpas åt med i EU och i de nordiska länderna. Jag tror att vi ska titta på, vi pratade om det innan här, så jag tror att man ska titta på bra filmer som är gjorda av iranska regissörer och läsa böcker om Iran, därför att man får ju en helt annan bild av hur livet ser ut. Och så ska man inte underskatta så att säga det moderna också i både Iran och länder som Afghanistan. Vi träffade en tjej som berättade att hon hade hittat på ett system, ett tekniskt system för att herregud, jag kan inte ens beskriva det, men alltså det var väldigt avancerat att spåra olika transporter i landet. Det här var också för att skydda människor som till exempel vill protestera. Och att kunna göra det elektroniskt och man ska kunna följa det på sin telefon och sådär. Så att det finns så mycket av den här innovationsförmågan och så som vi får möta om vi läser böcker eller ser filmer och får ett helt andra uttryck. Och vi behöver skydda också kulturarbetare mycket mer än vad vi har gjort hittills, tycker jag. Så det här är ju krav man kan ställa också på sin regering och på samarbeten som vi är del av. Som land. Vi pratade där ute i kafeterian. Det här redan min demens. Det var ju ett filmtips vi skulle säga. Vilket var det nu? Balsam har. Ja, men alltså, jag tänker så här. Egentligen så har ju iranska filmer varit ganska mycket i ropet nu. Vilket gör mig väldigt glad. Det är en väldigt stark filmkultur i Iran. På olika sätt. Men jag har ju en favoritfilm som liksom, jag vet inte, men den känns otroligt viktig att nämna om jag ska bara ta ett tips. Och det här känns så random, för jag vet inte ens om det har med ämnet att göra. Men ni borde se den ändå om ni inte har gjort det. Många har säkert gjort det. Men det är ju då från Jafar Panahi. Jafar Panahi satt ju också i fängslad nyligen, men blev precis släppt. Och det är en äldre film av honom och den heter Den vita ballongen. Mm. Och som Jafar Panahi brukar, eller har många gånger tidigare när han fick göra film, helt fritt alltså. För det får han ju inte längre, det är därför hans filmer har blivit lite, ja men han hittar sina sätt, det är fantastiskt. Men då brukar han använda sig väldigt mycket av barnskådespelare. Och det är otroligt, för under hela filmen så befinner man sig i en sån här frågetecken kring hur vidare det här ens är skådespeleri, eller liksom, var befinner jag mig? Eller, ja. Och sen så går han, den har också en väldigt vackert sätt att röra sig på, där man också faktiskt får möta olika minoriteter bara, som hon interagerar med, den här flickan. Dessutom handlar den om Noros, och det är typ nu. Ja, det är ett filmtips. Den vita, var i alla dessa Netflix, SVT, Play? Nej, men inte finns den väl på Netflix? Fråga inte mig, jag ser aldrig Netflix. Ja, men det hör jag ju. Ja, eller nästa, var hittar nej, man men vi den får då? Väl, alltså, ja, som gammal bibliotekarie så finns det ju för det första ganska många bibliotekstjänster där man kan kolla. Där kan det nog finnas. Kanske nu, bara om någon från Draken Film lyssnar på mig, kanske de har lust att köpa in den och lägga upp den på Draken Film. Eller på Vidla eller sådana olika bibliotekstjänster. Nej, men det är en film som går att få tag på. Det, ja,
man kan ladda ner den, så kan jag säga helt enkelt. Då ska jag säga, det är ju snart val i Turkiet också, så Turkiet kommer ju bli ännu mer uppmärksammat, och så har vi hela NATO-grejen. Om man ska ha en film eller en författare för att förstå Turkiet, vilket det är? Eller två, ja. Du får säga två, men inte fler. Ja, jag fick faktiskt den frågan från stadsbiblioteket i Stockholm här om dagen. Orhan Pamuk. Ja, Orhan Pamuk, ja. Absolut. Men jag tänkte också, eller jag rekommenderade Ahmet Altans bok som översattes till svenska. Han skrev den när han var fängslad, numera frisläppt. Jag kommer aldrig mer se världen. Den var en väldigt fin skildring, tycker jag. Så det är vad man ska se. Men alltså bara som en... Kan inte jag få ställa samma fråga till er? Kan inte ni ge mig en film och en bok som förklarar Sverige? Nej, men på riktigt, det här är inte... Jag skulle bara vilja veta, det vore jättespännande. Nej, men i Sverige ska ju alla se... Det är ju Astrid Lindgren och... Ja, men det är bra. Vilken bok tänker du på? Då tänker jag på Emilie Lönneberg. Okej. Ja, Margot, kom igen. En film. Ja, men man kan ju se Utvandrarna. Och då förstår man lite av en historia som nästan ibland glöms bort. Att det var så många människor som lämnade Sverige och vandrade till okänt land, som då var USA framförallt. Och hur det gick för dem. Det tycker jag är en bra historia i alla fall. Eller? Ja, men jag är nöjd. Ja, det kan komma fler tips här. Klockan går lite. Nu tänker jag att det är sådär. Nu måste ni kanske sitter och... Jag fick inte sagt det här. Det här var viktigt. Det här, nu är det liksom dags för det och någon aspekt på Iran eller överhuvudtaget det vi har varit inne på, liksom kvinnor i världen och den här backlashen. Är det någon... Vad är, Margot, jag ser att du vill säga någonting sagt. Ner, ja. Men jag tror att man går... Om man kommer till ett sånt här möte... Och så hör man allt detta sägas från scenen och så kanske man blir intresserad och säger, men vad kan jag göra då? Vad ska jag göra som en vanlig August i Umeå? Och då tänker jag så här, jag tror för det första att fortsätta att läsa nyheter om Iran, att följa med debatten om vad som händer i Iran. Om ni är på sociala medier så kan ni väl se till att sprida de här filmerna med de här modiga människorna i Iran som vågar demonstrera och se till att föra det vidare snarare än en massa skit som finns på sociala medier. Och varför inte men läsa på kanske eller se någon film också, men även politiskt så tycker jag att man kan prata om hur ska vi ställa krav också på makthavare och ledare att faktiskt driva de här frågorna. Och nu är det framförallt det här som det handlar om. Hur håller man uppe sanktionerna från EUs sida så att man inte liksom tappar bort detta och släpper det här nu, släpper intresset? Och hur ska vi se till att också terrorklassa revolutionsgardet? Det är väldigt viktigt att man gör det, därför att de bidrar verkligen till att sprida det värsta av terrorism runt om i världen, och det kommer att ta iranska regimen väldigt hårt också. Och så håll borta det här med liksom det religiöst fanatiska, för det är skadligt. Nej, men det får bli... Vadå, är det sista ordet? Har ni inget mer att tillägga? Nej, faktiskt inte. Jag såg mig också. Då ska jag ska göra så här faktiskt, för att det kände vi bara att... Ja, vi sitter här och pratar och vi är i fred och frihet. Och vi har ju ganska trevligt till och med en sån här kväll. Men vi måste komma ihåg, det är det här det handlar om. Narges Mohammadi fick årets Olof Palme-pris. Och hon kunde ju inte komma att ta emot det. Det var Helin som fick ta emot det. För att hon sitter ju i fängelse och det är under fruktansvärda förhållanden. Det är därför vi sitter här idag. För att det är inte bara hon, det är många andra som sitter
just nu i detta ögonblick i iranska fängelser, och där sker fruktansvärda saker. Jag skulle bara säga att det var hennes man som var på plats. Ja, just det, du fick ett hand. Men man kan väl fundera över om man nu vill ge pengar, och nu har alla det kärvt så att det är svårt att få pengar över. Ja. Men om man vill ge pengar kan man fundera över också på vilket sätt man vill göra det för att hjälpa dem som gör en praktisk insats. حضور محترم، من به عنوان یک فعال حقوق زنان و مدافع حقوق بشر در ایران اجازه می‌خواهم از تجارب شخصی خود در زندان‌های ایران و مصائب زنان زندانی در زندان‌ها برای شما بگویم. من غیر از چندین بار بازداشت کوتاه مدت و تحمل سلول‌های انفرادی، دو بار، بار اول در دهه 80 میلادی و بار دوم از اواخر 2020 تا حدود یک ماه پیش تجربه زندان در چندین زندان مختلف را داشتم. تجربه زیستن در میان زنانی که از گروه‌ها و اقشار مختلف جامعه ایران به دلایل مختلف توسط حاکمیت زندانی شده بودند. برخی از این زنان فقط به دلیل دین و باورشان سالهای زیادی از عمرشان در زندان گذشته، همچون مهوش شهریاری و فریبا کمال‌آبادی که به دلیل بهایی بودن 10 سال حبس را تحمل کردند و پس از آزادی از سال گذشته مجدداً محکوم به 10 سال زندان شده و همکنون در زندان اوین به سر می‌برند، یا زنان جوانی که به دلیل انتقاد از قوانینی که حقوق زنان را نادیده گرفته دستگیر شدند، زنانی که ماها و سالها در سلولهای انفرادی نهادهای امنیتی در بدترین شرایط نگهداری شدند، زنانی که برای ایجاد وحشت به صحنه اعدام برده شدند و تعداد بسیاری نیز اعدام گردیدند، زنانی که مورد تعرض و آزار جنسی قرار گرفتند و موارد بسیار دیگر از این دست که اگر بخواهم ذکر کنم وقت بسیار می طلبد. اما همه این سختی ها زنان را در دنبال کردن خواسته هایشان مصرتر و مقاومتر کرده. همین مقاومت ها به بار نشسته و امروز تنین فریاد زنان ایرانی به گوش جهان رسیده. زنان شجاع ایرانی، سرمنشأ اصلی حرکت های اعتراضی و روشنگرانه در کوچه و خیابان و حتی در داخل زندان ها بودند. زنانی از نسل‌ها و با نگرش‌های متفاوت که حتی در نومیدی‌ها هم از پشت دیوارهای زندان سرود امید سر دادند. زنانی با عقاید و افکار مختلف، با دین و آیین‌های گوناگون، از اقوام مختلف، ولی دست در دست یکدیگر و با ایستادن در برابر هر گونه تبعیض و نابرابری، حکومت سرکوبگر را به عقب رانده و تا به خواسته های خود نرسند از پا نخواهند نشست. باید یادآور باشم که خشونت علیه زنان در ایران، افغانستان و دیگر کشورهای منطقه تا زمانی که پشتبانی دینی و قانونی داشته باشد همچنان ادامه خواهد داشت. لذا بر جامعه جهانی، نهادها و سازمانهای حقوق بشری و دموکراسی خواه دنیاست که ضمن همراهی و حمایت از خیزش‌های اعتراضی زنان، مردان و جوانان ایران به اعمال فشار همه جانبه خود بر حکومت و حاکمان ایران ادامه داده و حکومت ایران را به خاطر جنایت‌ها و خشونت‌ها در ایران محکوم و مورد بازخواست قرار دهند. به امید رهایی، عالیه مطلب‌زاده، فعال حقوق زنان و نایب رئیس انجمن دفاع از آزادی مطبوعات، 8 مارس 2023. سپاسگزارم. تک فر ات نی کوم و لیسنا. یا هوپاس نی فور نانتینگ و تا میر هم.